Vi kör en till applåd för grisarna tycker jag. Då har vi näst på tur auktoritära ankor och efter det är det rapparaps. Välkomna upp auktoritära ankor. Följa er över hela campus.
Det var det bästa. Tack så jättemycket, auktoritära ankor. Innan vi går vidare till nästa grupp vill jag bara vänligen påminna om att knäppa med fingrarna istället för att klappa, så vi kan verkligen höra om de sjunger ordentligt. Men nu är det dags för Rapparaps och sen är det läskiga lamor. Välkomna upp, Rapparaps! Så mycket Rapparaps. Näst på tur är läskiga lamor och efter det är det giriga jätter. Välkomna upp, läskiga lamor! Sprutades bra. 1, 2, 3, 4. Snälla barn, här är vi med.
så mycket, läskiga lamor! All right, nu är det dags för giriga getter och efter det är det dramatiska drängar. Välkomna upp, giriga getter! Ni kommer, ni kommer, ni kommer. Jag vill lova och svär till kampus, till kårkort, till byggnad.